Tack då för möjligheten att få komma hit och prata på det här sammanhanget. Och jag heter som jag sagt Ingrid Wirén. Och den här SKIP-databasen är ju en databas som är under uppbyggnad. Snart öppnar. Slutet sista veckan i oktober. Men jag tänkte... Och den handlar om särskilt farliga ämnen i varor. Så jag vill be dig Tony att byta till nästa bild. Ja, men jag ser fortfarande samma bild. Men jag tror... Var... Nej. Nej. Jo, nu tog den det. Det är det här med. Ja, det finns ju det finns ju mycket varor i omlopp. Och den här databasen syftar ju till att man ska få tillräcklig information om särskilt farliga ämnen i såna här varor för att kunna bidra till att man sen det finns ju mycket krav på att man ska nu och tryck på att vi ska återvinna, vi behöver göra det och inte minst för att minska resursuthållningen och inte minska på klimatutsläppen. Och den här databasen det är genom att man då ska förmedla information om det här, så jag tänkte att det syftar till att det ska finnas tillräcklig information så småningom också i avfallsledet. Byt gärna bild igen. Så om man då har någon, det här är inte så att det bara handlar om elektroniska eller elektriska produkter utan det handlar om alla typer av varor. Så ni får se den här bilden som en, liksom en modell av en vara med något, som innehåller något särskilt farligt ämne. Och en bild till. Och då vill man ju att det ska, information ska finnas i alla led. Och klicka gärna en gång till så kommer vi till den. Och då inte minst i avfallsledet. Därför att det finns ju redan i kemikalieförordningen REACH sedan ett tid tillbaka krav på att man ska lämna information om man har något särskilt farligt ämne över 0,1% i en, det som vi kallar varor, alltså prylar, saker. Men det har inte funnits något krav så att den här informationen också ska lämnas till aktörerna i avfallsledet. Och det är det tänkt att SKIP-databasen ska läka eller bli. Som den här bristen. Nästa bild. Ja, jag heter Ingrid Wirén och jag jobbar på Kemikalieinspektionen som rådgivare för kemikalieregler tillsammans med ett tiotal trevliga och engagerade kollegor tycker jag. Och vi har ju hand om, vi har en upplysningstjänst där vi möter ju många företag i telefon, skriftliga frågor och vi jobbar också med att informera på olika sätt. Och jag tycker att jag kommer ju från en bakgrund så där som engagerad för miljö och miljögifter. Det var där jag började någonstans för jättelänge sedan. Men nu så är det ju min dagliga verksamhet mer lite närmare då att liksom försöka förstå och hänga med för att vi ska kunna hjälpa till på så bra sätt som möjligt för alla som då ska följa kemikaliereglerna. Och vi har ju vi jobbar med alla regler inom Kemikalieinspektionens område. Ja, ny bild. Och SKIP-databasen. De här reglerna, för det är ju ett krav som kommer att gälla nu från början av januari, 5 januari 2021. De kommer från EU:s avfallsdirektiv. Och det var en ändring som kallas för avfallspaketet. Men det mesta som är genom avfallsreglerna, eller egentligen det här är första och enda gången hittills som Kemikalieinspektionen har fått ett uppdrag som har med avfallsreglerna att göra. Och annars är det ju Naturvårdsverket som har det. Och du kan klicka en gång till, Tony, eller byta en bild till. Reglerna, det finns två punkter i det här avfallsdirektivet, en ändring som kom, den här avfallspaketet kom 2018.
men delvis en del av det var att man ändrade och la in det här kravet. Och det är först dels en punkt där man säger att som innebär att leverantörer av varor ska lämna information. Eller egentligen eftersom det är ett direktiv så har det varit ett krav att vi medlemsländerna ska se till att införa regler för det. Och det har vi då fått i uppdrag av regeringen och gjort. Så vi har infört de här kraven i våra föreskrifter. Och det andra kravet i reglerna var att, då att ECHA ska inrätta den här databasen. Och det har de också gjort. Eller de håller på fortfarande, men som jag nämnde tidigare så kommer den att öppna sista veckan i oktober. Det är väl då om 2 veckor. Ny bild. Och vilka är det som ska lämna den här informationen? Jo, det är leverantörer av varor. Och man räknar upp de som producerar varor, monterar varor. Om man importerar varor, alltså från utanför EU. Men också distributörer, alltså sådana som säljer vidare. Och det här ska man göra om det finns något ämne på det som kallas kandidatförteckningen i REACH. Det är ungefär 200 ämnen på den listan, förteckningen nu. Och om det finns något sådant ämne mer än 0,1 viktprocent. Och om det här låter som att det är nästan alla, i stort sett alla leverantörer, så finns det ändå 2 undantag. Om man är man bara säljer vidare direkt till privatpersoner, till konsumenter, då behöver man inte anmäla. Så det är på det sättet. Och dessutom så finns det förenklingar. Om man är någon som säljer vidare så kommer man kunna hänvisa till någon information som en aktör högre upp i leverantörskedjan redan har anmält. Jag kommer att komma tillbaka lite grann på det. Eller också kommer det under frågorna. Så om du byter bild igen, tack. Kandidatämnet finns EU då en av de listor som finns i EU:s REACH-förordning som kemikalier, och det kom 2007-2008 de reglerna från början, och har ni jobbat med det här så är ni bekanta med det. Och reglerna i AFAS-direktivet hänvisar ju då till att samma aktörer som behöver lämna information till yrkesmässiga mottagare, alltså till andra företag och användare, de ska också rapportera till den här databasen. Men de som är undantagna, som jag nämnde då, är så, om man är i det här ledet att man, om man bara endast säljer direkt till konsumenter, privatpersoner, så behöver man inte anmäla. Men om man då importerar, alltså köper från varor från utanför EU/EES, så blir man ju importör samtidigt som man är distributör. Så då måste man ju också anmäla. Vi kan gå vidare. När ska man göra det här då? Jo, kravet gäller från 5 januari 2021. Egentligen, det stod i direktivet att ECHA:s databas skulle ha varit klar 1 år innan det här. Så nu är det ganska hoptryckt. Och vi förstår att det är utmaning och så. Men vi hade också ett krav på oss att man skulle införa kraven från 2021. Så nu finns de där. Och jag tror att man får ju, därför också som vi nu försöker informeras. Och vi har ju försöker hänga med, precis som jag tror att många där ute gör, för att få det här och fungera så bra som det kan. Och byt gärna bild. Och som jag nämnde så finns nu reglerna då i våra föreskrifter. Det har kommit ett nytt kapitel. Det är ganska få paragrafer i den. Och man hänvisar framförallt till att det är de som måste lämna information enligt REACH till yrkesmässiga mottagare. De ska också lämna den här informationen till databasen. Och sen är det ju ECHA som har databasen och som styr på det sättet. På vilket sätt informationen ska lämnas och vilka detaljerna kring vilken information som man ska lämna är ju
blir ju, så därför har vi på lite udda sätt att vi har skrivit i våra föreskrifter att man ska lämna informationen på det sätt och i det format och på det sätt som ECHA styrs av ECHAs format och tekniska stöd. Vidare, tack. Och ECHA har också skrivit ett särskilt dokument om detaljerade kraven. Vad man ska lämna. Och det är information som gör att man kan identifiera vilken vara det handlar om. Vilket ämne. Det finns en utrymme för att lämna koncentrationsintervall. Och man ska, var i vara man hittar det här så att det ska vara användbart för avfallshanterarna. Och eventuell annan information om hur varan kan hanteras säkert. Och gärna en bild till. Som jag nämnde så är det då ECHAs format och tekniska stöd som vi hänvisar till våra regler hur man ska göra det här. Sen hur man ska göra det i praktiken blir ju också då, jag kommer inte att kunna berätta om det idag, utan det är ju ECHA framförallt som informerar om det. Och vi kan, jag ser att det börjar dyka upp lite frågor. Är det så att vi ska stanna och svara på dem nu kanske? Eller så tar jag bara en bild till så kan vi ta frågorna sen. Det tror jag blir bra. Kan du byta då, Tony? Ja, jag nämnde som att det finns inbyggt i databasen möjligheter att hänvisa till information som någon annan har lämnat. Och det är dels om man är återförsäljare och säljer vidare samma vara. Och det finns också en sån förenklad, en möjlighet att göra det för en, om man har komponenter. Som om man är någon slags sammansättare, montör. Så finns det, det finns de två möjligheterna för att hänvisa vidare. Nu är jag beredd att ta frågor om ni organisatörerna har några. Jag har sett att de har dykt upp i chatten och så. Jag vet inte däremot vilka som har fått eventuellt svar där. Det var en fråga som var om koncentrationsintervall. Ja, nu är jag unmutad tror jag. Jag har inte kunnat följa chatten så vi ska se här hur det går. Om man importerar för egen användning inom den egna verksamheten, ska man då anmäla en fråga? Nej, det behöver man inte. För att då ska man ju inte heller, det finns ingen att lämna informationen till enligt kravet i REACH. Utan det är ju till en själv, det finns liksom ingen mottagare. Och så det behöver man inte göra. Det är det andra undantaget. Ja. Och en annan fråga är, vilka koncentrationsintervall är det och krav på noggrannhet? Jag hann titta i ett av dokumenten som ECHA har och då som beskriver databasen och då så vet jag, vi hade ett EU-informationsmöte igår och jag såg att den frågan hade kommit in där så tänkte jag att den här vill jag kolla upp. Och då finns det ett av alternativen faktiskt hela intervallet från 0,1 till 100. Så det finns några fasta såna här plocklistor. Det var så långt jag kunde komma eftersom det inte står i reglerna. Så att jag hittade det i liksom deras. Men då kommer det finnas. Om jag har fattat rätt så finns det då några olika koncentrationsintervall. Men jag kan inte säga vilka de andra är. Men jag såg att det åtminstone fanns ett. Som var från ända. Om man inte vet. För det var så jag uppfattade den frågan jag såg igår. Så finns. Om man inte liksom vet hur mycket var det här. Hur mycket det är. Så kan man säga att det är någonstans mellan 0,1% och 100%. Det är kanske mindre tillfredsställande än att säga att det är någon annan halt som man vet. Men om man inte vet så kan man välja den så som det såg ut i den där beskrivningen jag hittade. Jag hoppas det blev svar på frågan. Mm. Nästa fråga är, blir det inte dubbelrapportering om även distributörer måste rapportera? Jo, det blir ju så. Och det är därför som ECHA har gjort de här möjligheterna att man
att förenkla så långt möjligt, förenkla så att man kommer att kunna hänvisa och göra en betydligt enklare rapportering när det är någon annan som redan har anmält den här varan. Men det hänger väl ihop med att, som jag har tänkt förstått i alla fall, att jag menar, om det ska bli användbart för att ta hand om avfall och, eller alltså material för återvinning, så kommer det ju ske på en massa olika platser i EU. Och ska man då veta lite lokalt, det här är min föreställningsvärld i alla fall, så behöver man ju få in den informationen, antar jag. I alla fall så kommer det finnas den möjligheten att hänvisa. Det är det som, så som det ser ut, och reglerna som de ser ut nu. Bra, då vet du det. Och nästa fråga är, gäller det även produkter som jag har i lager retroaktivt, kanske sedan flera år? Om jag importerar en enda produkt i ett exemplar, ska den också registreras, till exempel ett konstföremål med ämne? Gäller det även produkter som jag har, ja, det har han skrivit redan, retroaktivt, kanske flera år? Det var huvudfrågan. Ja, det är en fråga som vi har fått också. Det är ju inte, det kravet, jag sa ju inte det egentligen tydligt, men kravet att anmäla hänger ihop med när man säljer, man överlåter, släpper ut det på marknaden. Och i REACH så är inte det, i vissa regler så är det ju som till exempel det här för begränsning av särskilt eller av farliga ämnen i elektriska och elektroniska produkter, så handlar släppet på marknaden om första gången. Men i REACH och också då i de här reglerna så är det ju när man överlåter varje gång som kravet finns att lämna information och också att anmäla då. Så om man har en massa saker i sitt lager för egen användning så träffas man ju inte. Men om man överlåter dem till någon, även om de har funnits ute på marknaden som sånt, liksom till hand, möjliga. Så det är då när man ska anmäla när man överlåter en sån här sak. En vara. Och om man gör det då efter 5 januari 2021, även om man har funnits till salu tidigare, om de fortfarande finns till salu och fortsätter att överlåtas, så är det som man ska anmäla. Det är inte retroaktivt så att allt man någonsin har sålt behöver anmälas, men det som en gång har sålt som det säljs igen, så ska man anmäla. Då kom en liten bifråga där, second hand-marknaden. Finns det några regler för den? För det låter ju som det skulle omfattas också då. Så brukar det ju bli, tror jag. Men det där är väl något område som jag inte har blivit satt mig in riktigt i, men som man nog, jag tycker att jag har sett det nämnas någonstans att man vill titta vidare på det. Men jag kan faktiskt inte riktigt säga. Jag vet inte om jag har någon kollega med här, Ann-Marie Wass, tror jag. De kanske inte är en just, vi tar det sen i så fall om vi har något mer att säga kanske. Vi anmjutar Ann-Marie. Mm. Pass då. Och då så har vi en fråga till. Jag försökte efter gårdagens konferens anordnad av Kemikalieinspektionen att titta på hur och vad man ska rapportera, men hittade inte detta. Vi som jobbar i små företag måste få veta konkret vad som ska fyllas i och var. Kommer det någon utbildning i detta? Kommer det gälla konstföremål? Är det här i samma fråga? Det kan vara samma frågeställare. Kan du byta till nästa bild? Mm. Samtidigt som vi... För jag förstår verkligen. Vi kommer ha ett webbseminarium då från Kemis sida den 3 november. Och man kan anmäla sig dit via vår webb. Och vi ska ju då kommer vi att ha med en del om hur man hittar information som hjälper en att ta reda på hur man ska göra och hur man precis mera. Men och sen så finns det ju också möjlighet, men vill man för att verkligen få hands on och demonstration och så är det, då har ECHA, Europeiska kemikaliemyndigheten, har också ett webbinarium då den 19 november. Det finns också information om det på vår webbplats. Så den blir ju sen mera så att man får vi se hur man gör. Men man kan få en del, jag tror att man kan få en förberedelse. Vi kommer ju prata om reglerna och så precis som jag har gjort nu. Men också om ha med
som ger någon slags introduktion i alla fall till var, så att man får hjälp, att, en hjälp på vägen kan jag säga, den 3 november. Man kan också fråga, men är det tekniska frågor så ser man, man kan ställa också dem till Läcka, och, men man kan ställa frågor till oss förstås, men det gör ni ju nu också. Ja, det kommer ytterligare en bifråga där. Det måste bli konkret utbildning. Det är alldeles för komplicerat nu att hitta. Men... jag håller med. Men jag vet inte om, i vilken mån vi kan göra det sen själva. Eller, och hur, det får ju bli något samspel med att vi gör en del och Eka gör sin del. Men jag tar med mig det också till vår grupp och pratar om mer om, så vi kan se vad vi... vad vi kan göra och hur, vad vi måste göra, om jag säger så. Ja, det var sista frågan. Så då går vi vidare kanske. Får du fortsätta att berätta lite mer om det du har tänkt säga? Nej, alltså det här var min sista bild. Ja, det var din sista bild. Ja, men då får jag tacka dig. Och då ska vi bara se till att Ann-Marie Wass blir unmutad. Ann-Marie kan unmuta sig själv. Ja, Ann-Marie kan unmuta sig själv, har vi fått meddelande från vår kollega. Ja, hej, god morgon. Nu hörs jag, hoppas jag. Den frågan som var second hand försäljning, ja. Som Ingrid ville ha stöd med, och jag måste nog också backa på den. Vi får ta tillbaka den och diskutera. Ja. Det var väl egentligen ingenting annat som behövde stöd från Ann-Marie just nu. Så vi tar och ändrar här till nästa presentation. Och tack för mig också då. Ja, tack Ingrid och Ann-Marie för jättetrevlig presentation.